Kapitel 12, aktio. Ja, nu handlar det om själva genomförandet eller framförandet. Det är ju väldigt viktigt att hålla eleverna intresserade. Och för att hålla eleverna intresserade så behöver man röra sig i klassrummet. Det duger inte att stå still hela tiden. Man ska givetvis inte springa omkring som värsta clownen, men man behöver röra sig lite grann. Man behöver också gestikulera och på olika sätt förtydliga det man säger. Man behöver använda mimik och man behöver tala dramatiskt. Man behöver variera rösten, man behöver tala lite kraftfullare ibland och lite tystare ibland. Allting för att på olika sätt skapa händelser och intressegripande moment i talet. Sen är det viktigt inte minst att le och att visa lite välvilja. Då får du elever som lyssnar på dig, som kanske tycker om dig, som tycker att du är världens bästa lärare. Och du får ett gott etos. Okej, då ska vi prata lite om pronunciatio, det vill säga talet och rösten. Rösten är lärarens viktigaste verktyg, utan tvekan. Utan rösten så har vi väldigt svårt att nå fram till eleverna. Både i lärandesituationer och i sociala situationer. Några av de verktyg som vi har i rösten handlar om ton, tempo, volym och rytm. Och det är viktigt att jobba med de här delarna. Det finns fler delar, Gunnarsson tar upp några till, men det är viktigt att jobba med ton, tempo, rytm, paus och så vidare. För att på så sätt göra rösten till ett viktigt och bra och effektivt verktyg och inte till någonting som vaggar eleverna till sömns. Kroppsspråket eller aktio. Ja, kroppsspråket är ju väldigt viktigt när vi kommunicerar. Man brukar säga att kroppsspråket står för 55% av kommunikationen. Nej, 70%. Nej, vänta nu. Över 90%. Eller så spelar det ingen roll, eller hur? Skitsamma. Massor av förståsigpåare har sagt att det betyder si och så många procent. Men det spelar inte stor roll hur många procent det står för. Det som spelar roll är att kroppsspråket är viktigt. Och kroppsspråket innehåller en mängd olika komponenter. Man kan se att en del komponenter är mer framgångsrika än andra. Man kan till exempel se att fasta och tydliga gester, det är ett framgångsrikt kroppsspråk. Man kan också se att ett energiskt och öppen hållning är viktigt. Likaså att man har en fast blick och en ivrig gestik, det vill säga att man ingjuter energi i sitt tal. Början och slut är också viktigt. Och sen finns det så att säga en början innan början och ett slut efter slutet. Innan du börjar själva presentationen så sker ju viss kommunikation med lyssnarna, med eleverna. De kommer in i klassrummet och de ser ju dig redan innan du tar tag i dem och börjar prata. Och redan då är det viktigt att bygga på etos. Genom att du rör dig lugnt, genom att du tittar på dem med fast blick. Du försöker förmedla till dem att du är trygg och kompetent. Och sen väntar du tills det är rätt läge att börja prata. Och sen ger du en väldigt tydlig signal på något sätt som talar om att nu börjar jag att prata. Och allt det här bidrar till att skapa etos hos eleverna. Och sen när du har gjort din presentation klar så är det viktigt att du har en slutkläm. Eller på något sätt signalerar till eleverna att nu är jag klar med min genomgång. Nu ska ni börja göra så här, eller nu ska ni sluta göra så här. Och även i den här fasen är det viktigt att ge ett förtroendeingivande intryck. Exempelvis genom att titta på eleverna lugnt, samla ihop papper lugnt, stänga ner datorn lugnt. Och inte få panik när saker och ting kanske inte funkar tekniskt eller så vidare. Utan lugn och fin och kompetent.